Men jag ska försöka att lära sig svenska för att jag skriver dikter på svenska bättre. Nu, idag jag ska läsa 4 dikter. 2 av dem på svenska, en på kurdiska och en på arabiska. Jag hoppas att ni kommer gilla det. Kvinnors dag i mitt land. Hur många kvinnor behöver en kyss? Hur många bröst behöver en revolution? Hur många kvinnor har fått i graven och dog i den? Hur många lånmod av läppar på mans bröst? Hur många? Hur kan jag fira den här dagen? Då jag hindrat bröstet att flyga. Jag som har skjutit på kyssen i läppars famn. Jag som har plockat blommorna på vintern. Och jag som har hindrat fåglar att kvittra. Jag. Hur många blommor vissnade och dog och hade aldrig bevattnats av kärleken. Hur många vita duvor har upplevt fasan av kärleken. Hur många bin har gjort honungen utan att smutta på kärleken. Och hur många rådjur har fötts utan att lära sig hur älskog är. Hur många? Hur kan jag fira en kvinnas dag? Vi döljer henne hemma, sedan förskönnar vi henne ute. Vi dödar henne i mörkret, sedan gör vi henne levande i ljuset. Vi odlar henne på sommaren, sedan skördar vi henne på våren. Vi friar henne på pappret, sedan fängslar vi henne i livet. Hur många kvinnor måste offras för mannens orättfärdighet? För att göra kvinna till en blomma i vassen i hennes dag och i livet. Tack. Nu jag ska läsa samma dikt på kurdiska. روشباش نفس هلبستي از بزمان كردي بتفشكم ججنا جني دولاتي من ده چند جن بوستي ما جكينا چند ممك بوستي شورشكينا چند جن دكورستان ده جدايك بنا ودي دمرنا و چند لب لسر سینگا ظلام هات نکشتن چند و چند از چاوا آگاهی به روژه بکم من یه بوممک باسکو کرنا من دهم بیزاله وان دفی شک برا ماجه دایا من گل ددم سالا زبستان دقر مجان دیا و من فی غنل بالبلان قد فکریا من چند کلیل جلمسین مرن و جعبینی و نخوارن چند کبوکن سپی جیانا خواد ترسا ابینی دا درباس کرن چند میشن هنگف چکرن و گل بکل ابینی نخستن و چند اسکل چولان زان لیفر نبون بیچاوا ابین بکارده چند و چند امی چاوا آگاهدار بین بججنا جنکی دهن درد اموی کولدار دکن لیل درب اموی رزگار دکن دشبرش دا اموی دکوژن و درونی دا اموی بجین دکن دپایز دا اموی دچینن و دزبستان دا اموی دچنن لسر پلان اموی آزاد دکن لیدجیان دا اموی بند دکن چند جن پیوستن گو ببن قربان جبو ظلامن ستمکار تا جن بگرن کلیل کک دی جیان و ججنا خدا سپاس
Jag ska läsa andra dikter på svenska. Den här dikt är som ett brev till hela världen om vad som händer i mitt land Syrien. Min kära värld, låt mänskligheten döda lugn. Låt blommorna vissna på våren. Låt fjärilar bli våldporr. Och låt floderna av vårt blod offras för frihet. Ja, min kära värld. Du låtsas inte mänskligheten en gång till. Och du gråter inte när en flyktingsbarn har dött i havet. Eller ett foster har mördats i sin mammas livmoder. Eller en kvinna har sått som fåret på en slavmarknad. Ja, min kära vän. Vårt blod offras på era affärsintressen. Era bomber regnar från himlen på oss. Diktatorn dödar oss framför våra ögon. Och vi väntar fortfarande en lösning på era planer. Ja, min kära vän. Hur har människan blivit den billigaste saken i världen? Hur har gråten blivit mer insäkrad i ett folks liv? Hur har terrorn blivit mer än kärleken? Och hur kan ni tillåta en ny förintelser komma igen? Tack. Nu jag ska läsa samma dikt på arabiska. الآن راح ألقي نفس القصيدة باللغة العربية. هي رسالة للعالم لما يجري في وطن سوريا. نعم أيها العالم، دعوا الإنسانية تموت بهدوء. دعوا الزهور تذبل في الربيع. دعوا الفراشات تغتصب في السجون. ودعوا أنهارا من دمائنا تجري قربانا للحرية. نعم أيها العالم، فلا تدعي الإنسانية مرة أخرى، ولا تبكي على طفل لاجئ مات غرقا، أو جنين أغتيل في رحم أمه، أو امرأة بيعت كالنعجة في سوق النخاسة. نعم أيها العالم، فدماؤنا تباع على بسطات مصالحكم، والسماء تمطر علينا قنابلكم، والدكتاتور ما زال يقتلنا أمام أعينكم، وما زلنا نأمل الحل في خططكم. نعم أيها العالم العزيز، كيف للإنسان أن يكون أرخص شيء في الوجود؟ وكيف للبكاء أن يكون أكثر من الضحك في حياة شعب؟ وكيف للإرهاب أن يكون أكثر من الحب؟ وكيف لكم أن تسمحوا بهولوكوست آخر في هذا الزمان؟ شكرا.